Jag sitter här med en 120-åring. Det är nämligen så att Ahlströms konditori firar 120 år i år. Grattis, Luan! Tack! Du driver det här tillsammans med din familj. Stämmer. Men hur startade allt för 120 år sedan? 1901 grundade och startade Viktor Ahlström, en konditor, den här verksamheten. Mm. Och hans familj drev den fram till mitten av 80-talet ungefär. Och sedan 2008 så driver jag det här tillsammans med min familj då. Men inte nog med att ni firar 120 år, också Ahlströms konditori har också funnits i de här lokalerna i 120 år. Vad betyder det? Det betyder jättemycket. Ahlströms har ju med tiden utvecklats till ett vardagsrum för många av våra gäster. Mm. Och vi får ofta höra från gäster, såväl äldre som unga, om deras historier och berättelser från när de gick hit med mormor och morfar eller farmor och farfar när de var små. Mm. Det är så, fint. Verkligen, så att gå på Ahlströms har blivit en tradition som går i arv lite grann. Mm. Hur ska ni fira det här nu då? Vi kommer fira med massor av fina erbjudanden den här veckan, torsdag till söndag. Mm. Det kommer finnas lunchalternativ, godfika på plats och även erbjudanden för dig som vill köpa med dig hem. Mm. Du, jag har hört talas om en jubileumstårta, stämmer det? Ja, det gör det. Jag tycker det bästa är nästan att vi går på ovanvåningen här och pratar lite med Johan, vår konditor. Ja, det gör vi. Så får ni kanske smaka lite också. Oj, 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 det låter toppen. Men återigen, grattis Tack. Till era 120 år. Tack så jättemycket. År. Tack.